Hallå allihopa och välkomna tillbaka till ännu ett avsnitt av Planet Zoo på svenska. Idag ska vi bygga väldigt mycket så det kommer bli ett långt avsnitt, men jag hoppas att ni hänger med ändå. Jag tänkte att vi börjar med utställningsmontern som jag pratade om i förra avsnittet och av någon anledning så valde min dator att radera när jag byggde den, så jag tänker att jag bygger upp början här så att ni ser hur det går till och sen så fortsätter jag på den riktiga byggnaden. Så jag väljer en utställning, sätter ut den någonstans och när jag satt ut den första så hamnar alla i samma grupp och då kan man lätt sätta ut dem i ett snyggt mönster och man kan även använda sig av de här väggdelarna i rutnätet som ni ser. Det är lite småpilligt ibland och man kan få ändra lite på hur långt de ska gå ut och så vidare, för att de ska täcka varje sida av montern. Det är bara att lyfta ut dem ur gruppen och dra ut dem till samma avstånd så blir det en perfekt fyrkant. Sen fortsätter jag med att bygga lite pelare och bestämmer mig för att de ska vara svarta. Dels för att de ska sticka ut lite grann och sen är det också lätt att se när man bygger. Så jag sätter ut en sån i varje hörn. Och till slut så har vi då en fyrkant med pelare och väggdelar. De här utställningsmontrarna sticker ut lite upp till, så när man drar upp dem så ser ni själva att de hamnar lite bakom utställningsväggen. Men det kommer vi fixa till med ett tak över själva utställningen sen. Så kopierar jag bara upp samma väggdelar som jag byggde nyss och till slut då när jag sätter upp pelarna så har jag en snygg liten utställningsmonter. Och så täcker jag med tak så att det blir lite snyggt. Jag sätter även en takdel mitt i. Det hade man väl inte behövt göra, men jag ville ändå avskärma lite grann där. Sen är det bara att bygga precis hur du vill ha på sidorna av montrarna. Och jag vill göra en liten fontän med lite naturliga stenar och växter. När man har gjort allt det här sen så kan man ju spara allting i en grupp och då är det lätt att bara kopiera den gruppen om du vill ha samma utställningsmonter på något annat ställe. Så därför är det bra att bygga den på en annan plats än där man ska ha den, så det är lätt att markera allting för att sätta in dem i samma grupp sen. Och så sätter jag ut lite små skyltar för att visa vilket djur som är inne i varje utställningsmonter. Och gör så runt om hela bygget. När man har satt ut den som sagt, då är det bara att kopiera och dra den dit man vill ha den. Och så vill jag gärna täcka utställningsmontern så jag sätter dit en liten takbit och sätter in den halvt in i montern för att det ska bli snyggt. Så där, och nu kan vi gå till den riktiga montern som jag byggde från början innan min dator valde att radera den filen. Så vi hoppar direkt över till bygget som jag höll på med. Där ser ni ju att jag inte har satt ut fontän eller någonting än, så det kommer vi till lite senare där också. Så sätter jag lite envägsglas precis så att det täcks. Vet att det kommer behövas 3 delar. Och sen när man har satt ut en sida så kopierar man bara, roterar och sätter ut nästa sida. Väldigt enkelt sätt att bygga på.
Jag gör ju precis som jag visade nyss, att jag sätter ut en fontändel. Försöker placera den i mitten. Kopierar över den. Och till slut så har man 4 stycken exakt likadana fontäner. Sätter även in en som ska se ut som att det blir lite splash när det landar. Det kommer som sagt att täckas med stenar och växter lite senare för att inte munstyckena till fontändelarna ska synas någonstans. Och en del av de här stenarna går att ändra färg på, eller många av dem går att ändra färg på, så att man får en färg på stenen som man själv vill ha. Om man har lite tur så går det att kopiera och klistra in precis samma delar. Ibland kan det vara lite besvärligt att hitta där man försöker kopiera, så då är det bättre att börja om från början och klistra in lite olika band. När det gäller vilka växter som man vill ha så är det ju helt individuellt hur man vill ha det. Även ha lite lampor för att lysa upp när det blir lite mörkare på kvällarna. Jag försöker hitta någon snygg lampa. Hittar den som ser ut som en spotlight. Sen är det bara att kopiera och dra över. Och hoppas att de blir i mitten av taket helt enkelt. Sen när man har gjort hela klar, då kan man ju som sagt kopiera och göra en exakt likadan utställning bredvid som jag kommer att göra. Då hoppar vi istället över till våran food court och hur jag byggde den. Och då har jag ju satt ut den första försäljaren där jag vill ha den, och sen har jag bara använt mig av rutnätet för att få dem symmetriska. Sen har jag tagit en vanlig liten plastbit, heter väl de här, för att bygga in själva montern och göra så hela vägen bort, så att alla har samma
höjd om man säger på bänken. Och takdelarna har jag ju tagit 2 stycken takdelar och en lampa. Satt ihop till en grupp. Och sen är det bara att sätta ut dem hela vägen bort. För att få en snygg rad med lampor på exakt samma avstånd ner till bänken. Toaletterna, de byggde jag in 4 stycken i en kub och satte ut varsin dörr. Så här satte jag bara en toalett. Och sen den bredvid roterar jag bara ett kvartsvarv. Och så gör jag så hela vägen runt så att alla har utgång åt varsitt håll. Nu bara ta valfri väggdel och använder dig av rutnätet som det redan är på och sätta in väggdelen. Och då kommer gästerna kunna gå in på toaletten fast det inte syns att det är någonting bakom väggen helt enkelt. Så där kan man ju sätta valfri dörr som passar in till just ditt tema och i ditt zoo helt enkelt. Så som här i exemplet så sätter man bara den där utgången till toaletten är och gästerna kan använda din toalett. Sen är det bara att smycka på vilket sätt som du vill. Jag valde att sätta en toalettskylt bredvid varje dörr. Försöka få in den så mycket som möjligt i väggen så att inte själva ramen syns. Och sen är det bara att duplicera och dra den till där du vill ha den på nästa sida så att säga. Tänker jag att det är bra med lite utbildningsskärmar runt om. Så jag kommer sätta på den högra sidan om varje dörr kommer jag sätta en utbildningsskylt och 3 stycken små skyltar med information om olika djur som har med skylten att göra. Och när jag väl har gjort det så är det bara att kopiera över de 4 skyltarna som jag har. Nu sätter jag bara ut något random djur för att visa principen. Men sen kommer jag ändra alla de utbildningsskyltarna och djurskyltarna lite senare sen. Först är det bara att ta bort dem ur gruppen för annars så kan man inte markera allihop. Men när jag väl har gjort det då kan jag markera alla de 4 och dra dem till nästa sida av toaletterna och få dem där jag vill ha dem. Då hoppar vi snabbt över till att bygga fjärilshuset. Det är det stora bygget i den här videon, fjärilar och även en souvenirshop. Så jag börjar med att sätta ut den första där jag vill ha min ena ingång. Sen är det bra att kunna göra rutnätet mindre för då är det lättare att bestämma vart nästa del ska hamna. Sätta ut dem med lite snyggt mellanrum och få dem i linje. Så kommer jag byta ut vägen som går igenom alla de här till en jordväg. Och sen kommer jag även att ta bort alla väggar och tak och de här PVC-plast, vad ska man säga, avgränsarna där folk går in. De kan man ta bort. Fjärilarna kan inte rymma hur de än gör så man behöver inte ha varken väggar eller tak i sitt fjärilshus och det är ganska bra. Så där och sen är det bara att dra en väg emellan alla de här som du vill ha den. Det är lite trixigt att få dem precis som man vill och det
kommer jag att ändra sen också när jag har fått dit väggar och tak på det här bygget, så kommer jag behöva dra om vägarna lite grann. Och när du har satt in ett djur så ser ni här att man kan gå in. Först stöper jag om den så jag vet vilken fjäril som är i varje utställning. Och sen så går jag in och tar bort alla väggar och tak. Och även de här PVC-dörrarna. För då kan jag bygga min egen byggnad runt. Och det är ingen risk att fjärilarna rymmer i alla fall. Nu är det ju som vanligt väldigt svårt att bygga när det snöar, men det är inte så mycket att göra åt när man är i kedjeläge. Det är bara att acceptera det vädret som blir helt enkelt. Man kan ju om man vill pausa spelet och bygga, och då är det lite lättare att se helt enkelt. Så jag tänker att vi bygger fjärilshuset och sen så bygger vi en shop i den tomma ytan emellan fjärilshuset och utställningsmontrarna. Det är bara att prova sig fram och se hur man vill ha det. Med vart man vill ha fönster och dörrar och så vidare. De här väggdelarna kostar ju 10 kronor styck, så att det är inte så farligt om man ångrar sig sen och behöver radera någon. Det är inte där man förlorar pengar på helt enkelt. Så där då har vi grunden till fjärilshuset. Jag kommer att vilja ha lite fler fönster mitt emot varandra så att det blir snyggt ljusinsläpp. Även på motsatt sida så kommer vi göra fönster. Vi tar samma väggdel som vi har, men den som gör att man kan sätta in en glasruta lite snyggt. Och så kommer jag vilja ha 2 våningar eller 2 på höjden för att kunna sätta in lite större träd och liknande senare. Men först så tänkte jag sätta in en dörr. Nu vill jag ha någon stor dörr så att gästerna kan gå in utan att det ser helt knasigt ut. Till så att den hamnar i mitten av bygget. Och sen är det bara att kopiera över den till den andra sidan. Sätta ut den i mitten av den också. Och sen så tar vi och bygger på en våning. Och ovanför ingången så vill jag ha en glasruta. Jag funderar på om man skulle bygga in entrén också, men det ångrar jag mig ganska snabbt och struntade i helt enkelt.
Återigen kedjeläge, bygga på natten, väldigt bökigt. På med lampan, tryck L på tangentbordet så får du upp lampan. Sen vill vi få på ett tak ganska fort så att gästerna där inne slipper all snö. Och för att få ännu mer ljusinsläpp så kommer jag ha en fönstertakdel mitt i utställningen så att det blir fint ljusinsläpp även uppifrån. Och återigen är det lättast att sätta dit den första, lyfta bort den från grupp, dra ner den till exakt den höjden man vill ha. Sen går man in i den gruppen som fönstret är i och kopierar och då hamnar man på det här rutnätet. Så det är lätt att sätta ut varje bit på samma höjd. Så där blir det ganska bra faktiskt. Och gästerna där inne slipper snön utanför. Sen är det bara att sätta in glasrutor i varje del som behöver ha glasruta. Det är väldigt mycket klippa ut och klistra in. Men då får man dem ju precis där man vill ha dem också. Så eftersom jag har allting på samma rutnät så är det symmetriskt och det går att kopiera en större mängd samtidigt och dra över för att sedan bara kopiera in. Så här till exempel så tar jag alla fönster som är mitt emot. Som jag vill ha fönster på den här sidan också. Kopierar och drar över. Då har jag kopierat alla fönster på en och samma gång. Sen blir de lite fel i höjd så där får man bara ändra i efterhand. Så där. Sen ser vi här att ångmaskinen från den där utställningen hamnar på utsidan av byggnaden. Så då går jag bara in och tar bort den helt enkelt. Så där, då börjar det bli färdigt invändigt. Nu är det bara att fylla på med växter och stenar och annat som man vill ha. Men här utanför tänker jag att vi ska göra våran lilla souvenirshop. Så jag börjar med att sätta ut taket där jag vill att taket ska börja. Och sen så bygger jag min shop innanför här. Och den här biten är alltid lite trixig, hur mycket man kan sänka ner shoppen i marken innan det blir konstigt. Men när jag har valt den så ser ni att jag hamnar på dens rutnät och då kan jag direkt sätta ut hur långt den ska sträcka sig. Sen går jag över till den mitt emot och gör exakt likadant. Sänker ner den så pass att den fortfarande är ihopkopplad med vägnätet. Och sen så sätter jag ut delar där det kan vara montrar till försäljning helt enkelt.
Jag täcker upp även område som inte är väg, bara för att det ska se symmetriskt ut. Och även om inte gästerna kan gå där så ser det ut som att det är en vägdel. Det som är mest tidskrävande när man bygger en shop, det är att byta färg på alla montrar som man ska ha och sätta ut dem där man vill ha dem. Det lättaste är att sätta ut en och ändra färg på den. Sedan kopierar man bara den biten för att få en exakt likadan. Här har vi två separata shoppar, men vi ska bygga ihop dem så att det ser ut som en stor shop med två olika kassaapparater. Eller ja, vad man nu kan kalla det. Två olika kassor helt enkelt. Evigt provande fram och tillbaka vart saker ska stå, hur de ska se ut och vilka souvenirer som ska säljas. Men det är bara att prova sig fram så hittar man någonting som man själv tycker blir bra. Och även om jag ställer ut vissa av de här där inte min butik är, så att gästerna inte kan köpa saken, så kommer de ändå att kunna se sakerna och det ser bättre ut helt enkelt. Så jag kommer att prova mig fram, bygga lite olika saker och se vad som blir snyggt. Det som är bra med de här är att när man roterar dem så blir de i en perfekt cirkel när man sätter ut 4 stycken.
Det är ganska lätt att göra helt runda montrar.
Och efter ett tag här så märkte jag att mina gäster inte kunde gå emellan mina hyllor. Så då var det bara att flytta på dem och placera ut dem på ett bättre ställe som gjorde att gästerna kunde röra sig emellan hyllorna. Ni ser den här skuggiga fyrkanten under, det är där min souvenirshop är, och placerar jag hyllorna på den, ja då kan gästerna handla där. Hamnar de utanför, då kan de inte handla från just den delen. Och när man har gjort en souvenirshop, ja då kan man kopiera allting och sätta över till den andra så att det blir symmetriskt, snyggt och enhetligt. Som ni ser här så behövde jag ändra lite på min väg inne i fjärilshuset. Så går jag igenom varje vägdel och ser så att den inte hamnar utanför någonstans. Och återigen donationslådor. Kopiera en som du har gjort i den färgen du vill ha. Sätt ut dem precis överallt så att dina gäster kan donera pengar. Det jag märkte efter ett tag är att de här som jag satte emellan fjärilsutställningarna, där är det inte så många som donerar pengar, så de skulle man ju faktiskt kunna ta bort. När man börjar att bli klar med sin shop så sätter jag ut taket på hela shoppen. Även här vill jag ha lite ljusinsläpp emellan takdelarna. Så jag kopierar bara halva den sidan och sätter ut allting på den här sidan. Det gäller att hitta något snyggt staket som jag vill ha från min shop och in till fjärilshuset. Den här tyckte jag var väldigt passande. Så då är det bara att sätta ut den över hela vägen. Mina gäster kan faktiskt stå i souvenirshoppen och titta in i fjärilshuset, vilket är lite roligt att titta på ibland. Och som sagt, fjärilarna kan inte rymma, så att det behöver ni inte oroa er för att de flyger iväg. Du måste jaga fjärilar över hela ditt zoo. Och blir det lite för långt på något ställe, då kan man alltid gömma dem med hjälp av stenar och växter och dylikt. Glöm inte att sätta ut papperskorgar och kanske även lite sittbänkar. Det har jag inte gjort än i det här fjärilshuset, men det kommer komma lite senare sen. Men just papperskorgar är bra att sätta ut lite överallt med, för att de är väldigt stökiga, dina gäster. Kastar skräp precis överallt. Sen tar jag mina hemmagjorda skyltar och kopierar över. Sätter in i fjärilshägnet. Sen duplicerar jag bara den och sätter en till bredvid, där jag kan ha den andra typen av informationsskylt, så att jag har båda två bredvid varandra. Och sen är det bara att slå ihop dem där till en grupp, för då kan jag flytta på dem tillsammans.
så är det lätt att rotera dem och sätta dem där du vill ha dem helt enkelt. Gärna nära en donationslåda, för som sagt gästerna gillar att läsa skyltar, donera pengar och titta på djur. Det gäller bara att se till så att det är rätt fjäril med rätt skylt. Och just den här utställningen så har jag ju 2 olika fjärilar, så då gör jag skyltarna med båda fjärilarna på. Ju mer informationstavlor du har, desto mer lär sig dina gäster om olika djur, och sen kan man ju även på de här skyltarna ha information om skogsskövling och alla de andra sakerna som man kan ha på sina skyltar. Så där, då var skyltarna färdiga och det är dags att dekorera hela fjärilshuset. Och här är det ju verkligen din egen prägel på det hela. Jag sätter ut lite växter och sen sätter ut träd och buskar och gräs och allting annat för att göra en lummig liten härlig miljö. Lite stenar och klippblock som passar in det här och där. Som sagt, jag vill inte skimma sikten från min souvenirbutik allt för mycket heller, så att jag väljer lite träd efter hur det ser ut. Jag tycker faktiskt i det här fallet att det skulle bli snyggt att täcka hela ytan där folk inte går med diverse gräs och växter och stenar och så vidare. Så att det verkligen blir en lummig miljö. Även om inte fjärilarna bryr sig speciellt mycket om sånt, så tycker jag att det blir väldigt snyggt att göra det mer realistiskt helt enkelt.
Det vet jag inte riktigt varför, men jag tycker att det är väldigt snyggt att sätta in lite av de här döda träden och tippa lite på dem för att få en känsla av att man är i en skog. Jag var typ nyss ute och plockade svamp idag och det ser ut så här på många ställen i vårt avlånga land. Så jag tycker att det är snyggt att bygga in det i mina byggen. Det gäller att hitta perfekt träd som passar in och så att det ser naturligt ut att där har de stått en gång men de har vippat eller blivit kapat eller vad som helst. Och i och med att jag byggde 2 våningar så att säga, eller 2 höjder med väggar, så har jag ju 8 meter att gå på och då kan man sätta in lite mellanstora träd och få det att se väldigt snyggt och bra ut utan att det sticker ut ifrån taket, för det tycker inte jag är snyggt i alla fall när det blir inte så verklighetstroget. Så här gäller det ju att hitta de träden som är lite mindre men som ändå passar in i naturen som du vill försöka återskapa.
Så där, då börjar vi närma oss slutet på den här videon och vi kan ta en liten tur när vi flyger över för att kolla vad vi har åstadkommit idag. Det är som sagt väldigt mycket som är byggt. Det är en souvenirshop, en food court, utställningsmontrar och det här gigantiska fjärilshuset. Efter den lilla turen där vi kollar över vad vi har gjort idag så kommer det en liten förhandstitt på vad som kommer i nästa avsnitt. Då kommer jag bland annat att bygga för vildsvin och grävlingar. Förhoppningsvis så kommer det här programmet eller det avsnittet inte bli alldeles för långt. Det här har ju blivit lite över en timme långt. Tack för att ni har stått ut. Och jag hoppas att vi ses i flera avsnitt. Skriv gärna om det är någonting ni undrar eller vill att jag ska bygga. Jag tänker som sagt att det här är den europeiska eller nordeuropeiska delen av mitt zoo. Så skriv om det är något djur som ni tycker att jag ska få med. Gilla gärna och följ kanalen så får ni en liten notis när jag lägger upp någonting nytt. Så ses vi i nästa video. Tills dess, ha det!